Sebastian Gärdestig, huvudtränare för pojkar 05 IFK Stocksund. Jag har under en längre tid jobbat som ungdomstränare och jobbat med fotbollsutveckling inom Stockholm och inom Sverige. Och sett att fotbollsutbildningen på i tidig ålder inte håller en internationellt hög nivå. Den behöver moderniseras. Vi behöver ta lärdom av de internationella akademierna som utbildar de absolut bästa fotbollsspelarna. Vi behöver satsa på att tränarna får en gedigen fotbollsutbildning och blir skickliga på att instruera sina spelare vid tidig ålder. I IFK Stocksund vill vi skapa en fotbollsutbildning som utvecklar spelarna på bästa möjliga sätt. Därför har vi anlitat ett tränarteam som har erfarenheter och kunskaper om hur man utbildar spelare internationellt och nationellt. Martin Boman är lagets instruktör och rådgivare. Conny Karlberg är fystränare för laget. Oskar Linnér, målvaktstränare. Vladimir Markovic, målvaktsinstruktör. Harald Johansson, assisterande tränare. Och jag, Sebastian Gärdestig, som är huvudtränare för laget. Utbildningen tar lärdom av den senaste träningsmetodiken från Europa. Martin Boman, instruktör på IFK Stocksunds P05, främst inriktad på spelarnas individuella utveckling. Jag har jobbat med ungdomsfotboll under de senaste 25 åren med inriktning på träning. För att försöka förstå hur man tränar och ger spelarna de bästa förutsättningarna, både tekniskt och taktiskt, för att bli elitspelare. Så har jag rest runt i de ledande fotbollsländerna i Europa och studerat många av de bästa akademierna. I Sverige ligger vi tyvärr långt efter i att utbilda och utveckla spelarna individuellt. Även om vi i många fall tränar både seriöst och lika mycket, så ligger oftast fokuset på laget och tempot för att snabbt uppnå resultat. Istället för att lägga fokus på att utbilda och förbereda spelarna för elitspel. Svenska spelare har oftast inte den matchanpassade tekniken och den individuella taktiska förståelsen de behöver. Vilket man tydligt kan se i svårigheterna som svenska spelare har att etablera sig i de europeiska toppligorna. Även det från det framgångsrika laget som vann U21-EM. I Stocksund vill vi försäkra oss om att vår fotbollsutbildning ligger i framkanten genom att noggrant följa utvecklingen i Europa. Så vi kan ta lärdom av de senaste träningsmetoderna och forskningsresultaten. Jag spelat i AIK 2 år, numera första målvakt i Allsvenskan och även aktuell U21-landslaget. Jag ska köra målvaktsträning med grabbarna en gång i veckan. Det ska bli extremt kul. Få vara med runt den här verksamheten. Hoppas på att kunna bidra till en lärorik träningsmiljö där grabbarna får stimulerande träning. Kan ta de utvecklingsstegen som jag vet att man måste ta för att kunna lyckas framtiden. Så att se att de har potential och utvecklas eftersom de är formbara i den här rollen. Kan jag göra ett medtag framåt? Är det öppet framför mig? Är det inte det, vad måste man göra då? Vända! Ja, då måste man ta ett snabbt beslut och så vänder vi spelet. Är vi med? Sätt igång! Ta in nästa boll! Ta in nästa boll snabbt, kom igen! Fel! Ja, snabbt! Viktor kliver in! Ja, sätt! Vi tar boll snabbare! Se till att vi trycker till passningen så vi får upp båten. På baren, och det vi tränar på att kunna ta emot bollen under press. Att kunna förstå att okej, det här läget kanske jag måste göra ett mottag. Det här läget gör ett medtag. Man kan bara gå på sin egen spelare. Jokern spelar, kan inte göra mål. Han fördelar bollar mer snarare än att, och kan inte hålla på att transportera bollen. Utan du jobbar på två touch. En, två touch. Okay? IFK Stocksund pojkar 05 kommer att erbjuda Sveriges bästa fotbollsutbildning för pojkar födda 2005. Vår vision är att skapa en internationell ledande fotbollsutbildning och att producera fram elitspelare på internationell hög nivå. Utbildningen kommer att skapa den bästa möjliga förutsättningen för spelarna att utvecklas i. Genom högklassiga instruktörer, kvalitativa träningsförutsättningar,
moderna träningsmetodiker, tekniska hjälpmedel för spelardokumentation, spelarutveckling och spelaranalyser. Vi lägger stort fokus på den individuella utvecklingen och tar lärdom av senaste träningsmetodiken från Europas ledande fotbollsakademier. Kliv in och ta dig spelare nu! Inte bara rusa, inte bara rusa, hitta passningen. Det vi tränar på, det är att hela tiden utnyttja var vi har ytor någonstans. Vi är inte ute efter den här situationen att utmana för att gå förbi. Vi är i varje tillfälle, vi ska få bollen, så ska vi hitta en yta. Hitta den säkra ytan så vi inte tappar boll. Se till att vi är orienterade så att vi kan flytta bollen dit i fritt. Så fort vi inte är orienterade, då kommer vi tappa boll. Då kommer vi ta fel beslut. Är ni med? När vi är orienterade och vet vi vad vi ska göra, då tappar vi inte boll. Då tar vi rätt beslut. Är ni med på det? Bra. Han som inte har boll, se till att de agerar och placerar sig fri ytor hela tiden. Så vi kan bibehålla bollen långt ifrån motståndaren. Är ni med? Ja. Ja.